Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Ja, Johan Svensson, du kan väl berätta om dig själv lite grann. Jag vet, och de flesta som är intresserade av hockey vet om du är Mr. Madhawk. Du kan väl berätta om dig själv. Ja, en hockeyintresserad kille från Malmö som har gått från golvet till ja, lite större, har etablerat mig på senare år och följer mycket hockey och specificerar mig väldigt mycket på spelartransfers. Och, ja, jag vill vara där det händer lite grann, sådär. Jag själv och många som följer hockeyn, det är ju ett måste gå in varje dag och se vad du har fiskat fram för något transfer. Så det är oftast först också. Har du kontakter från Ystad till Haparanda eller? Ja, det har man ju. Alltså, det får man ju så här när man är ute på fältet och träffar mycket människor och får en respekt med sig. Så att, jag tycker det handlar om att vara ute mycket och träffa människor och etablera kontakter hela tiden. Det är väl det det går ut på hela tiden tycker jag, för min del i alla fall. Och jag ska inte göra de djupa analyserna i hur det ser ut i spelet och sånt där, utan det är ju andra som är bättre på det. Utan jag är väl en ren nyhetsjägare, så att det är väl det jag specificerar mig på. Hjärtat finns i Malmö. Ja, men så är det ju. Alltså, jag är uppväxt i Malmö och har följt hockeylaget sedan långt tillbaka, så att det är klart att hjärtat finns i Malmö någonstans, men någonstans så får man ändå vara ett proffs och försöka släppa det lite. Du ser både bortamatcher och hemmamatcher med Malmö. Ja, nu har jag sett alla matcher med Malmö sedan 2010 på plats, så att det bör ju bli ett antal år som jag har sett matcherna. Ditt eget Malmö då ser hyperintressanta tycker jag ut i år med Filppola. Det är kanske topp 5 i ligan utav spelare. Noah Wells som han får spela ett defensivt jobb. Det ser ut som det kan gå någon placering uppåt där för Malmö. Ja, alltså det, så ska det ju se ut på pappret, absolut. Men sen vet man ju, alltså Malmö har ju alltid varit Malmö och det har ju sett bra ut på pappret förut. Så att, jag menar, jag har slutat tro på upplagor, utan det som händer på isen, det sker på isen, och så är det upp till andra liksom att bedöma hur det ser ut. Alltså, visst, jag tippar väl också tabellen och tror väl säkert att de kan ta ett kliv uppåt i tabellen, men alla lag rustar, så att jag tror så här att Malmö kan ju vara alltifrån, de kan säkert sluta sist i tabellen om det vill säga illa, och de kan säkert sluta sexa också, men det är väldigt många lag som rustar tycker jag, så att man får all respekt för det också. Laget som de flesta värmlänningar, naturligtvis kanske inte alla, men det är ju Färjestad BK här då. Vad säger du om Färjestad BK inför kommande säsong? Ja, så de har ju värvat lite mer hemvävt och satsat på att bygga en stumme lite grann, känner jag. Att de har blivit av med mycket spelare som har varit där, många av Wallin då till exempel nu senast. Och de håller ju på att bygga upp någonting här med spelare födda i början på 90-talet, med Nygren och Grundel har kommit tillbaka och Åslund har kommit tillbaka. Och det är väl lite så jag känner att Färjestad behöver hitta någonting där som de inte har haft på senare år. Jag tror det kan bli ganska bra på sikt, men de måste få jobba lite lugnare, och fansen ska inte rusa bara för att det inte har blivit SM-guld på 5 år, utan låt det ta sin lilla tid så kan det nog bli rätt bra faktiskt. Jag är ju lite koll så där, vilket segment ungefär du har tippat Färjestad, du kan väl berätta själv. Vad satte jag dem? Satte jag dem som 7 tror jag att jag satte dem. Det är väl där någonstans, de har väl säkert en ambition om att vara topp 6 och gå direkt till slutspel, men som jag sa innan, alltså man får respekt för att det är många bra lag i serien och de behöver kanske lite tid att bygga upp någonting här, och jag tycker defensiven är riktigt bra i laget, men där är, det måste klicka på alla punkter. Du har jobbat hela sommaren nu, jag har pratat med sportchefer här och nu är det igång. Vilka vinner SM-guld? Vilka har du som favoriter? Alltså jag tror att det är Växjös tur faktiskt, vilket då innebär att Växjö inte kommer att vinna. Men jag tror ju på att Växjö, de kommer nog dra det längst. Jag tror att han har gjort ett jäkligt bra jobb i sommar, Henrik Evertsson, och fått in fina spelare så här på förhand. Så att, men det går ju aldrig att spekulera fram det oftast. Det är Plätt som är årets värld kanske i SHL? Skulle kunna vara, eller Dennis Everberg. Och
Ja, vi får se lite grann. Jag tror att de kommer få ganska mycket utveckling på en del spelare också. Jag tror Erik Martinsson kommer vara riktigt bra. Kalle Rosén kommer vara riktigt bra. Jag tror att Murphy kommer inte vara lika svag som han var förra säsongen. Utan jag tror att han vill visa att han är den duktiga backen han var när de vann SM-guld. Så att jag tror att de kommer få ihop det på ett helt annat sätt jämfört med förra säsongen. Så du säger Växjö? Jag säger Växjö, ja. Stort tack för att du tog tid. Tack själv. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.